Ja, här är morgon. De har precis ätit mat och de flesta har bajsat av sig. Nu är de lite pigga och ska leka en stund. Och de har börjat lapa vatten och det är ju bra. Så de fick några leksaker då som de håller på ibland lära sig att leka med. De sliter massor och har sig. De mest springer runt, tycker jag. Alla verkar till att vara nyfikna och vill undersöka allt möjligt. De har inte riktigt börjat upptäcka människor ännu. Lite grann upp fötterna och byxorna vill de nafsa i lite sådär. Och det är som vill klättra ut. Det är rätt roligt för de klättrar i de här stängslen. Eller grindarna. De har lite konstiga hopp för sig, men det är lite halt på golvet här också. Så det är som jag bara kolla byxorna. Ja visst, bara ta den. Jag tar den. Det är en som ska bli städare eller lokalvårdare heter det kanske. Det var stackars granat som fick en fraktur på överarmsbenet här i veckan. Som väl är så låg det rätt håll så det ska läka ihop utan men. Man kan se att han haltar lite grann fortfarande här, men det ska bli helt bra så här. Det ska röntga hans fredag igen och se så det är helt okej. Och de är duktiga på att äta, så de har lärt sig det blixtsnabbt hur de ska göra. Så nu har vi dem 3 och 2 på 3 olika ställen. De äter fint och det går jättebra. Ja, nu ska vi möblera om här tydligen. Det är häftigt. Ja, det är bra. Vadå? Ja, det är bra. Vadå? Vadå? Ja, det är bra. Ja, det var det. Vad tar det? Ja, vad tar det? Jaha, vad var det för någonting? Vad var det för någonting? Aha. Vad är det för någonting? Vad var det för någonting? Ja. Oj då. Nu är tidningarna har de upptäckt att det går att bita och riva sönder flyttar. Ja, det var en liten morgonklipp.